Om jag skulle ge mig själv ett råd så skulle det kanske vara att inte skriva så detaljerat i början. Att börja med karaktärer tycker jag, det kommer jag nog göra. Fundera över relationer eller vad jag vill att karaktärer ska ta vägen. Men sen skissa mer, det kommer jag nog göra.